Som fotbollsspelare så har jag bott i många länder. Jag har bott i Frankrike, England, Turkiet. Hemmet har alltid varit viktigt. Det har varit som en fristad. När fotbollen har gått både bra och dåligt så har det varit skönt att komma hem och verkligen sjunka ner i sin soffa och bara kunna vara sig själv. När jag växte upp i Alingsås så varje lördag så gick jag och polarna till en godisaffär och köpte godis. Bredvid där så låg det en möbelaffär. Alltid när vi köpte godis gick vi in där så provsatte vi soffor och låg i sängarna och fåtöljer testade vi allting sånt. Jag känns som att det var där någonstans så väcktes mitt intresse för möbler till liv. När jag blev äldre så hjälpte jag pappa väldigt mycket i lastbilsverkstaden. Och då var det liksom att använda händerna och kroppsarbete. Och det var någonting som jag kände, det passade mig väldigt bra. Gick bygg 3 år, fick lära mig mer om trä och att få bygga hus. Sätta in kök och lägga golv och känna på de olika materialen. Nu, idag så har jag i garaget en massa maskiner och där skapar jag mina egna saker. Och det är någonting som jag tar med mig från allt det här. Att jag vill ha stabilitet och det är någonting som är viktigt för mig när jag väljer möbler. Jag tror jag är lite knasig, men när vi bodde utomlands så älskar jag att möblera om. Jag kunde göra det 1 till 2 gånger i månaden. Och jag tycker om det här att ta de grejer man har, ställa dem på ett annat sätt så får du ett annat rum. Man måste ju testa lite. Jag tycker om väldigt mycket fortfarande att gå runt i möbelaffärer och titta, känna på saker. Kan jag skapa någonting där hemma? Och skulle det inte bli bra så kan man ju alltid möblera om.